Hej och välkommen till en ny Let's Play på det där Minecraft A-Cranes. Den här gången så ska vi komma in med en ny start, helt ny start. Inte något annat än bara nya starter. Välkommen tillbaka Cooper 456. Tack, välkommen alla, hur mår ni? Oj vad fint. Vi idag ska fortsätta och göra det vad vi gör bäst. Spela på Minecraft. Och jag är tillbaka för att gaffla inne. Vi har Alinto, vi har Albin 68 och King of Dirt FSH, FH, FSH, FH. Så det där, jag tänkte att vi skulle kunna börja om och jag vill ha bort den här boken. Så, den är borta. Så vi ska det där kolla nu i alla fall att det här var stället före, om ni kommer ihåg mina livestreams som jag gjorde. Så det här är stället vart jag brukade vara. Så men nu har jag ingenting kvar. Jag har inga wheat. Jag skulle kunna ta de här vetena och använda det för att kunna skapa bröd till mig som är också mat. 14 stycken. Och resten kan vi bara kasta in. Så. I komposten som skapar bone meal. Vi ska det där idag så kallat kolla om allting fungerar som jag vill att det ska fungera. I... Det har ju ingen ljud i sig. Men ja. Så vi ska det där kolla. Och jag kan säga att det där att Jalma, som vi har spelat också med, så har också ställen. Men nu när jag inte har något hus och vill börja om, så det där vill jag hitta ett ställe att bo på. Och jag skulle behöva nu veta vem alla är administratörer inne på servern, för att det blir jättelätt att det där jag inte vet. Och såklart physics fungerar inte i det här spelet, så vi kan ta det i den här. Shaders pack jag använder heter Sildurs Vibrant. Nej, det ska heta CUDA. CUDA Shaders. Reset. Yes. Så det här är CUDA Shaders och jag gillar CUDA Shaders bara för att det har vattnets skull. Det är så tropiskt. Så det där, jag tänkte att det skulle vara bäst att börja helt om. Vi har haft jättemycket problem på servern, eller Gaffla har haft jätteproblem på servern. Så om ni vill så måste ni tala med honom. För att jag har ingenting emot den saken. Jag har sparat min diamond pick. Bara därför för att det där att jag skulle ha någonting att göra. Så vi hugger ner lite träd och skapar upp saker och bygger upp huset igen. Så inte så skulle jag rekommendera att ni följer Raz the Boss och Gaffla på Twitch. För att de två personerna är de som spelar mest inne på det här A-Cranes. Eller ganska mycket. Och vi håller på igår och debattera, eller inte debattera alls. Men vi håller på och tala med Raz och Gaffla och ganska många andra. Så hittar vi på sådana nya regler. Och för att jag inte har rättighet till något command, så kunde jag inte göra det. Men Raz håller på det där och berätta. Och det var sådär att personerna blev ganska snabbt bannade på servern. Utan någon orsak. Men jag talar inte om mer. Ni får det där kolla på Gaffla stream och Raz stream och fråga honom om ni vill. För att han vet mest om de här sakerna. Jag hugger ner mig här. Och jag har lite oakwood. Som jag kan skapa till stickor. Och det kan jag skapa till facklor. Facklor är bra att ha. För att den skapar en sån här fin environmental use runt omkring. Här. Och det är också part av den här Optifine. Så heter det något som heter Dynamic Lighting, men jag går inte mera in på den saken. Jag ska nu bara hitta massor med nya sten och andra saker. Och hitta ett ställe vart jag skulle kunna bygga mitt nya hus. Järn. Det kan man alltid ta emot. Det kan man aldrig säga nej till. Jag kommer ihåg dagen när A-Cranes öppnades så var det 40 spelare inne.
som jo. Ja, time out. Någon brukar det hända så att när man timer ut så betyder det att servern eller jag inte har tillräckligt med nätet och den fattar inte mer att hej, jag vet inte vad jag ska göra, jag stänger mig själv och då blir det time out. Shaders, effects, shaking camera, blur effect, shaking hand jitter, shading, fix underground shadings, yes. Så lite customization kan man använda på den här saken, men ja. Jag försöker att kolla att, okej, okay, nu ska jag inte direkt gå till diamantnivån för att det är inte så jättebra. Jag ska borde äta också någonting, annars skriker ni i chatten och säger att du borde äta någonting. Så där ja. Mera järn. Just det. Vad annat, om jag skulle tänka helt normalt att man gräver ner mig och så vidare bortåt så kan man ju slippa. Alinto har ganska lite HP. Vi går nu bara ner till diamantnivån. Jag hittar en mine, ser det ut så. Det här är inte mine. Okej, tydligen så finns här någon, så jag blockerar bort det här. Guld, det kan jag ta upp. Det är många personer som har glömt lite block. Borde finnas hit någonstans. Något. Timed out! Igen! Okej, nu jag har ingenting emot det. Men det är bara mitt nätverk som säger. Och det kan också vara att mitt nätverk är dåligt. Mitt nätverk är dåligt. Som ni ser, ingenting kommer upp. Så jag kommer att bli timed out igen. 3, 2, 1. Nähä. Så här. Jag uppdaterar mitt nätverk till vår den som kommer från serverdator som är
dit. Så borde jag kunna spela på Eklings igen. Who's here? Oh, Mr. Creeper. Hold on. Det var inte en stor explosion. Jag hittade tydligen en ravin mineshaft. Och vi kan se att varje gång en person joinar in på servern så blir det lag. Jag kommer att dö. 3, 2, 1. Nähä, inte upp. Men jag blir timed out igen. Wow! Så det här kan ni se att Akrins. Men jag bryr mig shit i det. Att jag blir timed out varenda 15 minut. Och jag kan se igenom marken. Jag hör dig, Creeper. Ta det lugnt. Så nu är vattnet borta. Men jag har ingenting emot den här servern alls. Jag bara spelar. Det är lite lag i det vanligt på Minecraft-servers. Åh nej, jag kommer att crasha igen. Jag tydligen så crashar jag inte. Men det där jag. Fixande av saker. Vi går tillbaka bara för att jag kan. Tydligen så var det ingen. Okej, bra. Vi ska fortsätta. Jag vill ha det här tracket. Vi lagar mera tågrills här. Tut, tut! Bitch! Jag har en crafting table. Så nu har jag vet att ni har skrikit i den i chat. Åh, varför lagar du inga saker? Hur dålig! No, det är därför för att jag vill inte. Vi sätter dig, vi sätter dig. Nu har vi iron-saker och det, jag tror att det är en bra episod att börja det där och avsluta den här lilla experiencen. Så jag ber om ursäkt att det har blivit lite förkortad episod, men det är det där att jag har andra saker som jag vill göra så. Vi syns till nästa episode. Tack att ni har kollat. Kom ihåg att ge en like och kom ihåg att följa mig på Discord för att veta när jag går live och andra roligheter. Så tack att ni har kollat och vi syns till nästa episode. Hej då!